Hei, hei, bloggen. Jeg håper at allting bra med jer, og at dere har hatt en bra måndag, en bra start på veckan. Själv har jeg ikke hatt lika bra start på veckan, eftersom at vår hund som vi var 4 år till har åkt hem idag. Och det känns väldigt tungt och tråkigt. Och jag saknar honom redan jättemycket. Men jag hoppas han får det bra då igen. Just nu sitter jag i min dotters rum. För hon är i badet. Och min andra son ska lägga sig. Men som ni hör så vill han inte sova. Annars idag så har jag hämtat barnen på dagis. Jag har varit och lämnat håll. Och varit hemma. Och sen har jag varit hos min mamma och hjälpt henne att diska. Jag ser att ni har skrivit jättemånga förslag på giveawayen. Och vänta lite, ska jag stänga dem. Outfit idag. Ett par Ed Harley leggings och en typ tröja. Ja, vad var det? Just det. På giveawayen så såg jag att ni hade skrivit lite mycket tips. Och det ni mest vill ha är väl typ smink, skönhetsprodukter, body grejer och Victoria's Secret. Jag tänkte ta upp detta med Josse och se vad han säger om det. Så kommer vi återkomma om det blir någon giveaway eller inte. För vi har ju sagt det innan att alltså giveaways, alltså man får ju många följare på giveaways, men man vill ju inte ha en följare som bara följer en för att de vill ha grejer. Vi vill ju ha riktiga följare som följer oss för de tycker att vi är bra. Så därför tycker vi inte om giveaways så mycket, även om det är kul att ge bort grejer. Men man får bara följare för att det ska vara så, och då är det inte lika roligt. Jag hade tänkt att snabbt gå igenom hur man kan göra om man är alltså typ ledsen eller deprimerad eller sånt där. Jag är en tjej som inte gråter inför folk, oftast inte. Är jag upprörd så går jag oftast iväg. Jag håller mycket inom mig. Att jag springer inte runt typ och skvallrar på alla. Den gjorde det, den gjorde det och den gjorde det. Jag tycker synd om mig. Det gör jag inte. Utan jag tänker väldigt mycket. Och en alltså person som ger många chanser och försöker läka det som hänt inom mig. Vilket kan vara väldigt negativt. För att alla människor behöver ibland ha någon att prata med. Och stötta upp en. För det är inte alltid man klarar det här själv. Alltså det man går igenom. Och det finns ju väldigt mycket bra man kan göra. Alltså har man typ ångest eller sådär. Så kan man ju alltid prata med sina föräldrar. Prata med en vän eller pojkvän. Och hjälper inte det så kan man ju faktiskt även gå till en kurator. Eller gå till psykiatrimottagningen. Det finns ju till och med psykiatriakutmottagningen. Och hjälper inte det heller så kan man ju faktiskt få... alltså depressionstabletter eller ångesttabletter eller något annat. Jag ska bara få min son att bli lite gladare så det kommer jag snart. Sådär, nu är jag tillbaka. Nu blir han lite gladare så nu förhoppningsvis ska jag kunna prata lite snabbt till.
Ja, just det, det var det här med hur man kan få hjälp med tabletter och sånt. Och många tycker att det är jättepinsamt att prata om att man har ångest, man har depressionen och man mår dåligt. För man tror att folk ska bara tycka synd om en. Men det är jättemånga som har det problemet och det blir allt vanligare och vanligare. Och det är faktiskt så att klarar man inte det själv och har ångest och sånt hemma. Ångest ska alltså vara i olika former. Det kan vara allt från att hjärtat känns som hjärtat ska ploppa ut fast det inte gör det. Om man får skakiga händer eller andningen blir tyngre. Eller bara man känner sig konstig i kroppen. Man har huvudvärk kanske alltid eller inte magen alltid. Och... Men prata med någon. Få det gjort i tid så det inte går för långt. För alltså det finns folk runt omkring som kan hjälpa en. Det tycker jag är jätteviktigt. Om man inte klarar trycket själv. Så är det. Vad ska jag säga? Det är jättefint där liksom. Så är det som fan. Kladda på sig själv är inte speciellt bra heller. Det är bättre att ha riktig röja. Jag vet inte om ni har sett att jag har en tatuering på min rygg. Jag har inte visat dem för att jag vet inte om ni kan se den här heller. Jag har en tatuering här. Den syns, syns väldigt, väldigt, väldigt dåligt nu. I er kamera. Men där är jag tre stjärnor. Och så står det en text. Och på texten står det respect me and I respect you. Och det är mycket viktigt tycker jag. För respekterar ni mig så respekterar jag er. Och det är samma sak. Respekterar ni folk som är i närhet eller finns under kringar så respekterar de er. Och jag kollade på barnprogram med min dotter innan idag. Det är faktiskt... Alltså det snappade upp någonting. Jag brukar snappa upp så mycket barnprogram. Men det var att det var en kille som sa till sin killkompis att vår vänskap är som blommor. Vårdar du inte dem så växer de inte heller. Och det är ju faktiskt sant. Vårdar man inte sin vänskap så växer inte vänskapen heller. Utan då dör den. För att en vänskap ska hålla så måste man vårda den. Och ta hand om den. Och respektera den. Och det är inte bara en som ska vårda och respektera vänskapen. Utan det ska båda göra. Så tänk på det. Man kan inte bara ta ut och man måste ge också. Men, jag vet inte vad jag ska säga mer. Men eftersom jag gör detta från iPaden så kommer det komma upp i tid den gången. Jag har försökt ladda upp på mobilen men jag ger upp på det. Men nu ska jag gå ut och se hur det går för min dotter i badkaret. Och så om ni vill prata eller vill ha något att prata om eller något så är det bara att, ja ni vet, skriva här ner. Sen så tänkte jag att vad var det jag tänkte säga? Om ni tycker att inläggen är för långa så skriv det. För jag tycker nästan det är bättre att göra långa inlägg än att göra ett kort. Och så göra ett kort igen och ett kort igen och ett kort igen. Då är det bättre att få allting sagt i ett. Men ni kan ju skriva vad ni tycker här nere. Så hörs vi av senare. Jag tänkte att jag skulle vara lite aktiv idag. Så att jag bara skriver ämnen här nere. Och så malar jag upp dem till er. Så får ni ha det extremt bra. Och ta hand om varandra extremt mycket. Så ses vi sen. Hej då. Och jag måste bara säga det också. Ett jättestort tack till dig tjejen. Som vill göra en shout out. Eller något vad det heter. Om oss på något sätt. Att vi var jättebra. Jag blev jätteglad när jag läste det. Och jag ska kolla på filmen direkt när du har gjort den. Tack, stort tack till dig. Det värmde våra hjärtan. Men nu får ni ha det bra. Hej då!